Välkomna till Piraternas webb-tv. Vi börjar på Borens plan med Borens flicken 0-1. Oj, vilken match, vilken andra halvlek. Slår Tallboda, vänder 0-1 till 4-1. Starkt. Två mål av din dator. Vad roligt, Frida. Grattis. Kanon. Du, vi vänder blad och tittar på Speedway igen och konstaterar att Piraterna gör... vi ska inte säga bragd, Stefan, men med det här laget som du ställer på benen så gör ni en riktigt bra upphämtning. Ja, det gör vi. Det har vi gjort förut med. Och nu är det två helt andra killar som står i fokus. Det är inte Harry Ward och Hancock som gjorde så här många gånger, utan det är... nya killen Pavlikis som kommer in i laget tillsammans med Hole, som jag tror har 3-5 meter ihop, alla tre hitar de körde, så att det är starkt. Men men Indianerna igen, de starka i början av tävlingen. Vi har lite tendens, banan var inte riktigt som vi var vana vid, den var väldigt halkig. Det var mycket regn som skulle komma in, det regnade på många stora delar av hela mottagaren, men kom inte mycket på banan där uppe, så vi var lite försiktiga med vattningen och harvningen, så att banan var lite halkigare än vad vi var vana vid i början av tävlingen, och där var Indianerna starka. Vi hade bra starter, men de hade bättre första svängen än vad vi hade, så att det var också en sån där match där vi får toppa på hemmaplan och känna, men det visste vi med det laget vi ställer upp med, och Indianerna är starka, så att vi sa vi slår underläge, och det fick vi göra, så att men jag är hyfsat nöjd. Jag räknade till 20 omkörningar, Stefan, under tävlingen. Ja, det var många som sa att det var väldigt bra speedway. Jag har inte sett matchen i sin helhet på tv än riktigt, utan... och där ser man lite att du behöver inte ha vrålfest eller svåra banor, utan det är bara bra preppat och att du... Bra dosering på våran bana, det finns många olika, du kan åka långt ut, du kan åka långt in, då blir det bra speedway. Mm. Du, om vi tittar på prestationerna, Stefan, vad är du mest nöjd med? Pavlikki givetvis som kommer in, den pressen, nollade sitt första hit, väldigt irriterad tjurig, det var för hård skrek han, så att sen kom han igång. Slain gör sin absolut bästa match för oss och halkar ner på reserven. Vi visste att han var tvungen att ta bra från reservplats givetvis, och gör det och kör. Har bra fart, stopp i ledning, bakkedjan går av, så att, och sen plockar han jättemycket poäng. Holder stabil, jag tycker jag har visat en bra kurva nu på slutet. Sen har vi Anton, tycker jobbigt för Anton givetvis. Bra första hit, han kämpar upp och tar en poäng. Sen en nolla, sen tar jag bort honom. Det är tufft, man kommer från reservplats upp i ordinarie uppställningen. Och vi har en reserv som Slain som kör så pass bra där. Kanske gjorde bort med lite där, Slain får 4 hit på raken, var väldigt trött i sitt sista hit där. Kanske andra skulle ha fått chansen, men det är lätt att vara efterklok. Vi kommer in på Slain som måste ha kryddat sina grejer lite grann och gjort ordning. Han har problem med grejerna under säsongen. Ja, det har inte gått tillräckligt bra, och jag var ganska tuff mot dem inför de här tävlingarna. Nu är det liksom, det är elitserien, det är semifinalen. Nu gäller det, givetvis kommer de bästa grejerna de kan hela tiden. Men det går inte att komma med en motor som har gått 25-30 hit i en semifinal, utan det måste vara välpreppat, och det hade han nu, så att... jag tycker hela laget, vi hjälper varandra, Linus tar poäng, Engman visar bra fart, lite mer tuffhet tycker jag, slarvar lite fortfarande i vissa lägen, men ändå så försöker han mer än vad han har gjort, framförallt när han kommer efter, så försökte han mer, var jättenöjd med. Linus har haft en bra kurva här nu, så alltså att gör bort sig lite första hitet mot Lindbäck där, fokuserar lite för mycket på vad Anton är, som för övrigt åkte fantastiskt bra. Det var lite gamla gamla vanliga Lindbäck där som han var stabil och åkte fort, så att, men vi fick ordning på dem på slutet, och det är jag riktigt nöjd över hur vi kör ner dem på de sista hiten där, att vi kan två otroligt viktiga för mig givetvis. Mm. Då fokuserar vi lite grann på det som komma skall, onsdag den här veckan som kommer. Mm. Ska vi åka till Kumla, och då undrar ju alla givetvis med den formen som kumlingarna har, hur man ska kunna rubba dem där. Det kommer att krävas något extra. Det kan jag lova. Vi har sett hur de har ångat på i år. Vi har pratat om det förut. Det är inte många lag som har varit i närheten av och stört dem. Och det hör man att Kumla-laget själva är inne på. De har ett fruktansvärt bra självförtroende på hemmaplan. Hur de kör över dackarna i semin, när de kör över oss i serien. Jag vet inte om det är bara Smederna som har varit i närheten av dem. Nu har jag inte alla resultat i huvudet. Men det gäller för oss att hitta fart, hitta
bra spårvar på banan. De har killar. Det spelar ingen roll om de förlorar starterna. Deras grabbar för tillfället har som självförtroende och lita på sina maskiner. Att de åker så pass fort och hittar bra linjer. Micke Max har sett matchen mot Dackarna och otrolig fart. Så att, det kommer krävas något fruktansvärt från våra killar, från hela laget med själv. Att vi är, givetvis kommer vi ge allt. Vi kommer inte ge oss, det vet vi. Men den här gången så känns det som att vi måste hitta linjerna och hitta farten i cyklarna för att kunna rubba dem. Så enkelt är det. Åkte du en säsong i Indianerna? Åkte två säsonger. Men då var det stående. Det var många år sedan. Vad var skillnad? Skillnad på vad menar du? Ja, jag tänker på hur man tar banan. Deras bana har varit lite olika några år. Nu var den lite halkare sist, en materialkant längst ut. Men du kan även ta tajta inrar. Så att, ska jag vara ärlig så kommer jag inte riktigt ihåg hur banan var när jag körde det. Gillar du Sanna helt? Ja, det gjorde jag. 94-95. Men det är också en sån där bana, lite likt Vetlanda. Har du fart i grejerna, då är det otroligt skoj att köra speedway. Men har du en dag du inte får ordning på maskinerna, inställningar, då är det jobbigt. För då blir du frånvakt så du bara skriker något. Du, Protasevich har ju någon form av egen racing på den där banan. När han ligger efter så tror man att han ska mata ut i materialet och sen genar han rätt igenom kurvan. Han är en sån som har otroligt fina linjer på den banan och hittar otrolig fart. Han har väl nästan ett rekord varje år hur lite poäng han har missat. Jag har inte huvudet, men bara inför semin där han tappat 3 poäng på hela säsongen. Det är ju nästan, det är sjukt bra. Så att han får vi se upp med givetvis. Ja, nu vet vi inte hur det är med Bjerre. Han själv har gått ut med någonting kanske att han inte kör. Då blir det väl med all sannolikhet Riders så där de får använda hela gänget. Så Peppe kommer in ett till och Lindberg kommer in ett till. Lindgren kommer in ett till. Så att, bättre eller sämre, Riders var aldrig optimalt. Bjerre har haft en bra formkurva och åkt riktigt fort. Körde bra hos oss också. Så att, svårt att säga, givetvis. Hemmaplan, det är jag. Anton Rosén råkar ut för en liten tråkig grej. Berätta. Ja, han kraschar rejält i Malmö i första semifinalen nu i Allsvenskan till att komma till final. Åker på, tror det är Wennerstams bakhjul. Jag såg det live på tv faktiskt, men jag har ingen reprisbild. Jag vet inte om Wennerstam får ett litet kast, inga konstigheter, och Anton touchar bakhjul och så i. Han har han har 2 sprickor i revben, bakre revben. Och hjärnskakning, hans tredje under säsongen. Rebenen har inga problem. Jag är mest orolig för hans lilla skalle. De här hjärnskakningarna är inte att leka med. Så är det. Det är tråkigt. Givetvis kan han inte. Tror inte han kör mer i år, Anton. Bättre att han vilar. Så att Simon in igen i laget. Ska kunna den här banan utan innan. Åkte riktigt. Inte alls bra när vi var där i serien. Han tog inte en poäng tror jag, så att, men han kommer ju taggad givetvis. Va, så att, men det krävs att de här killarna, nu kommer inte Rory vara reserv längre, han kommer upp i laget. Vi har inte så mycket att bolla med, vi kan inte bolla med någonting snittmässigt, vi kan inte ta in pushing för då får vi böta och grejer. Så att vi har det vi har, kan inte göra mycket mer. Så att nej, det kommer att krävas, det som jag sa inför första matchen är att vi måste åka på toppen av sin förmåga. Och gärna lite till. Bjarne var ju absolut inte där i tisdags. Nummer 1 har 3 pinnar. Han måste hoppa på snäpp. Han har lite problem fortfarande med en skada. Men det går inte att skylla på det. Han kör i alla ligor. Så att, har också haft den här banan som hemmabana. Kumla. Så nej, det kommer krävas enormt mycket kan jag säga. Men det ska bli skitskoj. Mm. Har du ringt Jerker Eriksson? Nej, jag har inte gjort. Nej. Du kanske kan ringa en åt mig. Ja. Holta och Kylmekorpi, hittade du onekligen någonting där i sista hiten? Ja, har du spekulerat med det kan vara? Ja. Men alltså det är ofta vi kommer till Vetlanda, vi vet ungefär vad vi ska göra och inte göra. Det samma i Kumla, men du ska ändå få ut det. Va? Så här sent på året så är det mycket väder och vind med. Va? Luftfuktigheten är ganska hög i luften så att du kan sätta på ett visst drev men du har totalt fel munstycke och då får du jobbigt. Vad är det som händer för en ovane speedway? Vad är det som händer? Du drevar på ett sätt och ett munstycke därefter. Vad är det som händer? Ja, det är en kombination. Det du ofta gör det i bakdrevet är tändningen på motorn, högt eller lågt. Även munstycke i förgasaren, hur mycket metanol den ska få under den här minuten då, när du kör runt. Va? Som du är ute. Och då,
då gäller det att hitta. Jag har sagt det förut, Tony Rickardsson finns ingen som var bättre än han och hans team på den tiden han körde och hittade med en gång. Och det gäller för oss. Du kan vara ute och famla ett eller två hit, men då kan det vara för sent. Du måste hitta det med en gång. Vi måste hitta det med en gång på onsdag för att rå på dem. Och det gjorde onekligen inte Dackarna när de var där. Det gjorde onekligen inte vi när vi var där i serien heller. Så att vi har en chans på oss här. Pang. Sätter man upp cykeln för att starta bra eller för att åka snabbt runt? Det är en kombination givetvis. Men det Dackarna gjorde var att de satte upp sina cyklar framförallt för att komma iväg i start. Det syndes och sen blev de omkörda. För att en bred bana finns många olika linjer. Vi pratar mycket om speed och att det är starten som gäller 90%, men du ser så våran bana i tisdags. Kumla också en sån bana där det finns jättefina åkmöjligheter att köra om. Vetlanda är en sån bana som det inte är lätt att köra om på, utan, men Kumla går att köra om, en jättebra racingbana. Så att bra speed och ett tufft speed kommer vi få se. Så att det är inte bara starterna, absolut inte. Inte på onsdag. Vi avslutar med att nämna lite grann vad som hände igår, Stefan. Det var lördag igår och GP. Det kändes som lite rumphugget GP. Många förare som saknades. Ja, men kolla. Greg borta, Ward borta, Iversen borta. Det är ju topp tre i stort sett där, va? Som har varit topp tre där uppe tillsammans med. Eller topp fem ska vi säga då, men vi har några fler förare. Ofynden skadad och kör, plockar sju pinnar så att. Det var en konstig känsla ändå om man satt sig framför tvn och tittade på det här givetvis. Ja, så att, men ändå så bjöd det på ganska bra speedway tycker jag. Och framförallt en svensk segrare, det var ju skitroligt. Andreas, stort grattis. Jätteskoj. Helt bara, jag tror han gav 21 gånger på spelsajterna. Helt otippat. Helt plötsligt så är Jonsson tillbaka. Jonsson är en sån här kille, det erkänner jag själv. Han har svårt med inställning. Han och hans team har svårt att hitta rätt tidigt. När han gör det, då kan vi båda slå fast att han är en av världens snabbaste förare. Det är så vi går med när han kommer iväg. Sen nästa hit så gör han någonting annat och är tvärsis. Så att hitta Jonsson som han gjorde igår, då är han nästan oslagbar. Då är han riktigt, riktigt vass. Så att, det är någonting han och hans team måste jobba på med för att. Det är där uppe han vill vara. Det är den här standarden, den här nivån han ska hålla. Rapport från Hancock. Ja, det finns inte så mycket att säga. Det var önsketänkande. Han ville så jättegärna åka ner till Vojens och ta en 3-6 poäng kanske någonstans där Tai gjorde. Men det fanns inga möjligheter. Han gjorde vad han kunde. Han tackar alla sina doktorer. Han har haft fantastiskt mycket hjälp runt omkring. Nu får han 2 veckor till. Han får försöka läka ihop då till nästa GP där han. För att ta den här VM-titeln måste han nog försöka vara med där. Så att, men alla förstår att fingret är värre än vad många eller vad alla befarar från början. Så. Har han tur? Att, för han brukar lämna fingrarna. Alltså, in på honom. Ja. Med kopplingshandtaget där så. Ja, det är vänster pekfinger där han är så pass duktig på koppling med. Det använder inte han. Han har inte det på kopplingshandtaget. Han har det emellan kopplingshandtaget och styret. Och det fick inte rum där emellan? Nej, det får inte rum där. Då är det stort. Då är det en skruv som är i vägen också. Ja, det är lite grejer i fingret där. Så att, men skönt att han får de här två. Nu får han 2 veckor till här. Han får läka ihop och han kommer ju vara fruktansvärt 20 när han kommer till Friends. Hoppas han kan testa lite innan så att nej, han är värd. Kan man ta en VM-titel och missa en tävling, det är ju riktigt starkt. Så att, det hoppas vi på. Nu vinkar Janne. Ja, jag såg den. Janne har varit i Berlin så han är lite kaxig. Han har lärt sig lite historia om den gamla andra världskriget. Och. Mm. Men det är kul. Blandar och ger. På onsdag så kommer vi sticka iväg en hel massa fans. Vastena buss, Godegårdsbuss, arrangerar resor. Tror fortfarande finns faktiskt några platser kvar för er som inte har bokat det. Vi ses i Sannehed Motorstadion i Kärnvägsarena. Kör vi.